Ja, kan vi börja vimla lite lätt här med Reine Brynosson. Skymtar Lennart Julsen och Gunilla Nyros. Här kommer de in. Titta här, Anna-Lisa Eriksson i sängkammarrosa. Inte nominerad ikväll, men jag tror du blir min statyetta. Sam Nilsson har vi sett då och då. Maud Adams från Luleå och Hollywood. Välkommen. Och där har vi Marika Lagerkrans. Och här har vi den vildvuxne norrlänning och Lassgård och Gördes andra tre. Sigge Norling skymtar vi som hastigast. Ulf Adelsson med hustru i korallrött. Marika Lagerkrans, vacker och samlad. Elegant. Har mycket att berätta om denna kväll och om de stundande filmerna. Gösta Ekman, lika rolig ikväll, nominerad, eventuellt Bagge. Harald Landell. Så har vi Sven-Bertil Taube som vann Guldbagge 94 tillsammans med eleganta Mikaela. Thomas Hansson som spelade fin fotboll i Djurgården tillsammans med sin vackra hustru Lena Endre, som kan bli nominerad. Och Jägarna, de farliga, den farliga trion. I praktblott. P.O. Enquist kan vi se. Och här kommer mera praktblott. Det tillsammans med förre kulturminister Göransson. Och så Lasse Åberg. Och här har vi Gunnar Hellström med blåsvarta glasögon. Välkomna till Filmgalan 1997 i Stadshuset. Kvällens värd, Björn Skifs. Det är jag igen. Hej, god kväll och hjärtligt välkomna ska ni vara till Blåhallen, Stadshuset i Stockholm och Filmgalan 1997. Där vi ska dela ut baggar, guldbaggar för filmerna från 1996. I den här pampiga, storslagna, anrika, fantastiska lokalen med sin... Ja, lika pampiga, svängda, fullständigt livsfarliga, skithala trappa. Här är i stort sett hela Filmsverige samlat. För ikväll gäller det. Vem ska få vilken bagge? Vilken ska få vilken bagge? Film, lite grann med film är det ju som med barn. Det vill säga att det är själva tillverkningen som är det roligaste. Jag har, och de, jag kan ju säga det, erkänna det, att de flesta mest spännande upplevelser man har haft, det har man ju haft med lamporna släckta. Många tycker att det är fantastiskt, alltså mycket hellre sitter de i biomörkret än de har släckt hemma. Släckt hemma, alltså så är släckta när de har släckt hemma. Ja, vad fyndigt. Hur som, jag tänkte jag skulle börja med lite skvaller från filmvärlden, lite färskt gosigt skvaller från filmvärlden. Det ryktas nämligen att det från inspelningen, under inspelningen av den här nya ungdomsfilmen 9mm som går på biograferna nu, så hettade det till under inspelningen, vid ett tillfälle i alla fall då, när regissören då mitt under en tagning ropar bryt, bryt, och en av skådespelarna lackar väl till och säger det gör jag ju för fan. Nåväl, ja, men hur som helst, nu gäller det förra årets filmer. Och för de som kanske har glömt eller inte riktigt har koll på det, så kommer här en titt på vad vi blev bjudna på under 1996. Mina damer och herrar, attraktionen!
gång till slår jag ihjäl. Krig överallt. Gå upp! Ingen har hört av sig till mig. Hur kom du hit? Helikopter. Nej, vad kostar det? Ett glas. Vad kostar Boda? Här är ni, här är ni, här är Christian. Och händerna, så ja, villa pyramid här nu. Fy fan vad äcklig du är. Fy fan vad nödigt farsan. Ja pappa. Men vad är det du vill? Vill är det det här? Är det just det här? Nu vill se men inte röra. Se men inte röra. Det. Säg kyss mig. Ja. Nej du måste säga det. Säg kyss mig. Första arbetet sen när jag sa till min pappa. Arbete, arbete och åter arbete. Bra, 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 bra. Har ni det bra? Jag bestämmer allt ikväll. Men jag vill ju bara vara lite fin. Snöar det ute? Det är bara oktober, mamma. Men jag kan viska till dig. Om du vill ringa till mig så har jag namnan ro. Jag älskar dig. Högre! Nej, Bo! Ja, här är vi nu då på guldbaggeutdelningen. Eller... filmafesten som många envisas med att kalla den för. Ikväll får vi alltså veta vilka som får vilka guldbaggar för 1996 års filmer. Juryn har fattat sina beslut. Sen om ni fattar juryns beslut, det är ju en helt annan sak. Guldbaggen har delats ut ända sedan 1964. På den tiden fanns det bara tre kategorier. Bästa manliga skådespelare, bästa kvinnliga skådespelare och bästa regissör. Och de som vann priserna den gången, ja... Ingrid Thulin, Kevin Hjelm och Ingmar Bergman. Och nu till den, ja kan man säga, kamerala avdelningen, det vill säga bästa foto. Vi ska välkomna prisutdelarna för den kategorin. Direkt från Mälarviken, Ingmarie Karlsson och Bertram Heribertsson. Tack. Vad är mer lämpligt än att inleda den här galan med att dela ut en guldbagge i den kanske allra viktigaste kategorin? För ärligt talat, det går att göra en film utan manliga skådisar. Behövs inga kvinnliga heller? Inte heller regissörer eller manusförfattare. Men det som man definitivt inte klarar sig utan när man ska göra en film, det är en skicklig fotograf. Guldbagge för bästa foto. De nominerade är... Pelle Persson, mina drömmars önskeprins. Och bror till Sofie. Sofie kunde inte förstå att vi var menade för varandra. Hon försökte alltid störa oss i våra kärleksmöten. Emily. Du, jag tror att det brinner. Hej då, Eri! Fan, vad kul att träna! Ja, visst! Du, vet om dig! Du är så jävla fin! För att manifestera den kollektiva sidan av själva filmarbetet så tänker vi öppna kuvertet tillsammans. Ja. Yeah.
1996 års guldbagge för bästa foto har tilldelats Harald Palgard. Det står fel här, det står att det är för Hamsund. Men jag vill gärna säga att det finns andra också, och Kjell Åke, utan han så hade jag aldrig fått den här, och utan skådisar och utan goda producenter. Och ja, jag hoppas att det är andra som jag är väldigt glad i den här filmen som får en sån. Han heter, ja. Tusen tack. Jag tror att alla här ikväll, både här och där hemma, skulle vilja rikta en speciell tanke till en av våra stora, mest folkkära skådespelare som ofattbart nog inte finns bland oss längre. Allan Edwall. I'm
Om det nu var någon mot förmodan som inte kände igen att det där var Marie Fredriksson, så kan jag berätta att det var hon. Det har blivit dags för kategorin kvinnlig biroll, och utdelare är... Kan jag få en lite så här... Marie Rickardsson och Johan Ulveson. Ja, mina damer och herrar, det ligger naturligtvis mycket i det som föregående pristagare pratade om, att allt man behöver för att skapa film, det är en fotograf och en kamera. Men vi vill i all blygsamhet ändå påstå att i alla fall spelfilmen nog skulle bli lite tråkigare utan skådespelare. Och bland skådespelarna så är det ju självklart oftast huvudrollerna som får den största uppmärksamheten. Men betänk att under 1996 hade 26 svenska långfilmer premiär. Så det blir i alla fall inte fler än 26 kvinnliga huvudroller som tampas om att få en guldbagge. Men kvinnliga biroller... finns det över 100 stycken som skulle kunna få priset. Därför är vi oerhört stolta att få presentera de nominerade till bästa kvinnliga biroll 1996. Och de nominerade är... Måste jag skaffa mig en älskare för att du ska sluta hetsa upp dig? Men vad ska jag göra? Vad vill du att jag ska göra? Det är inte fråga om vad jag vill. Men jag ska klara av det. Jag ska klara av det. Klara av. Du ska göra någonting av dig själv. Klara av. Jag kan inte tro att andra mödrar med sunda och friska barn kan känna lika mycket kärlek som jag känner för dig. Lilla stackare. Eva. Ingmar får... aldrig, aldrig veta något om honom. Du blir inte insläppt! Jag kommer in hur lätt som helst. Du kan inte stoppa mig. Jag bestämmer allt ikväll! Det gör du inte. Du kan bara betala folk. Det är vad du kan. Och vinnare är... ...1996 års guldbagge för bästa kvinnliga biroll har tilldelats Lena Endre!
gud vad det känns skönt att vara bland familjen här i alla fall. Åh, jag trodde aldrig jag skulle vara så nervös, det var det värsta. Nu ska jag faktiskt be först och främst att få tacka Bille August som jag fick äran att jobba med för andra gången i en fantastisk samarbete som Jerusalem var. Helt otroligt. Och Maria Bonnevi, Mona Malm och Ulf Friberg som jag fick äran att göra scenerna tillsammans med. Oh. Ja, nu vet jag inte vad jag faktiskt får jag ska säga, men jag får behöver tacka så hemskt mycket. Tänk att jag kan komma med absolut senaste nytt. Jag vet inte om ni såg kramen där mellan Ulveson och Lena Endre. Den var lite speciell, för jag kan berätta att just idag så har de spelat in en sexscen, vilket inte är det lättaste, har Johan berättat. Och personligen har jag ju naturligtvis väldigt svårt att se Johan i en sexscen, men det gick tydligen bra. Så då vet ni det, då har de klarat av det. En av förra årets mest populära guldbaggevinnare kommer här och delar ut ett pris. Jonas Gardell. Bästa manus. De nominerade är... Vill du skiljas? Från Knut Hamsun. En konge. Lad sig ikke skille. Det må dronninger leve med, det er deres rolle. Så får du ju äntligen en roll då, lilla vän. Då skulle du få träffa några riktiga karlar. Förlåt? Det är kanske lilla polisfröken skulle gilla. Bli knullad på riktigt. Eller vill du dansa först? Jag betvivlar att du duger till att knulla mig på riktigt. För sån fantasi har du nog inte. Om du ens kan stava till det ordet. Älskade lilla hjärta. Vad var det som hände? Det var en skänk. Det var han som räddade henne. Och vinnaren är... P.O. Enquist. För man är flyttig till Hamsun. Ja, det är roligt att skriva filmmanuskript om man överlämnar dem till vänner och vänner som har respekt för varandra. Och det tror jag var fallet i fallet Hamsun. Tack till Jan Troell, en stor svensk filmare som har gjort, tycker jag, en underbar film på ett svårt tema. Det är svårt, men ändå har 440 000 sett den i Norge, Sverige och Danmark. Sen tack till de andra vännerna, Erik Krone, Max, Gita. Ett särskilt tack till min fru, Gunilla, som läste varje kväll och tillförde manuskriptet, tror jag,
en underton av feminism som jag nästan har förstått. Mitt barnbarn Cecilia som är 3 år har bett mig särskilt tacka henne. Därför tackar jag henne särskilt. Tack så mycket. Priset för kreativa insatser ska delas ut av en kvinna som själv har gjort många, många kreativa insatser på film. Marika Lagercrantz. Den svåra uppgift att välja ut de 3 nominerade i varje klass så har nomineringskommittén möjlighet att varje år dela ut ett specialpris. Det är priset för kreativa insatser i svensk film. Och jag vet vem det är. Ja, nu har han sagt en del, alltså det är en människa, inte en dalmatin. När Bo Widerberg skulle göra sin film Lust och fägring stor sa han till oss skådespelare: man kan inte göra svensk film utan att åtminstone rådfråga honom. Nu har jag sagt lite mer, ja, det är en man. Så jag har träffat honom. Många av svensk films storverk bär också hans signum. Fanny och Alexander. Stellan Skarsgårds ljuvliga insats i Den enfaldiga mördaren har också, bär också hans prägel. Årets Jerusalem har han också en stor del i. Motiveringen lyder: en maskernas mästare på förändring och förvandling. 1996 års guldbagge för kreativa insatser i svensk film har tilldelats Horst Stadlinger. Ja, det här är otroligt. Många minnen och många som jag skulle vilja tacka för det. Men jag nöjer mig med att tacka juryn som valde just mig bland många kreativa filmarbetare som finns ändå bakom kameran. Jag känner mig hedrad och jätteglad. Tackar så mycket.
Nu ska vi få höra en vacker sång. Med en vacker flicka. Med en vacker röst. Sofia Källgren. My promise.
your distance. En biroll kan ibland vara den viktigaste. Ja, jag menar, tänk bara på Hillary Clinton. Vad vi nu ska behöva tänka på henne, men i alla fall. I klassen bästa manliga biroll är det 3 nominerade skådespelare. Men bara 2 filmer, alltså från 2 filmer. Nämligen Jägarna och Jerusalem. Nu kan det ju tyckas vara, om inte ljusår, så ganska långt mellan de här 2 filmerna. Men vill man noga och riktigt ordentligt så kan man ju hitta ett samband. Det kan man göra. För jag menar, i den ena så försöker de stjäla renar och i den andra så söker de rena själar. Om man försöker alltså så... Så det går om man vill. Utdelare i den här Guldbaggen är ingen mindre än ett av Sveriges ansikten i världen. Den fantastiska, underbara Maud Adams. Tack till dig, Björn. Det var en jättefin komplimang. Mycket bättre än den du sa under repetitionen. Då sa du nämligen, det märks inte att du är en i familjen Adams. Ja, men nu är du förlåten. Jag är här ikväll för att presentera bästa manliga biroll. Och det nominerade är... Han kanske inte håller med världen resa. Han kanske känner att jag älskar våra åkrar och ängar för mycket. Just det, jag kommer att se honom. Jag kommer att få komma. Det är ängar plötsligt kommer före. Lämna mig inte i helvete. Lämna mig inte utanför i ensamhet. Gott. Ja. Det finns hopp om frälsning. I Jerusalem. Jerusalem. Det är dit Gud har kallat mig, till hans heliga stad Jerusalem. Och det finns hopp för er. Idag ska nämligen Gud kalla alla dem som ska följa mig till Jerusalem. Ja, jag vet inte, men kan ni fastställa vem av oss som avlossar den dödande kulan så är vi bara glada. Vi kan väl inte alla bli dömda, eller hur? Ni måste väl bevisa vem av oss det var. Är det inte så? Ja, jättespännande. ...1996 års guldbagge för bästa manliga biroll har tilldelats Lennart Jäkel. Rollen som Leif i Jägarna. Min äldsta bror, Staffan, påstår att han har
skjutsat hem Maud Adams från en danstillställning i Norrbotten i slutet på 50-talet. Eller början av 60-talet kanske var. Och han påstod att han fick dricka kaffe, sen fick han åka hem igen. Jag har i alla fall fått en puss av henne. Så nu har jag bräckt. Jag vill tacka Kjell Sundvall, Kjell Lageros, allihopa, Annika, Karin, Harry, Mats, Stickan, allihop. Tack. Ja, gott folk, då har vi hunnit en bra bit in i Filmgalan 1997, men än så är det många godsaker kvar. Vi har till exempel, ja, bästa regi, bästa manliga huvudroll, bästa kvinnliga huvudroll och bästa film. Och naturligtvis även många fina artister kvar. Pernilla berättar om besatta fans som förföljer henne. Ludmilla jagar världsrekordet. Spelar illa Nybro Flames, men publiken kommer ändå. Titta på sporten 22:30. På onsdag är det matlagningsfest hos Ling med gäster som Johannes Brost och Meg Westergren. Ja, du har varit i för Tore Wretman. Ja, det är därför jag inte kan laga mat. Det är så gott! Det är helvete heller. Titta, kul! Onsdag kväll alltså. Kockduellen klockan 9 i TV4. Det är inte lätt att vara liten. Men Josh kommer att upptäcka att det är mycket svårare att plötsligt bli stor. Men har man bara barnasinnet kvar, kan det bli hejdlöst roligt. Okej, but I get to be on top. Se Tom Hanks i komedin Big lördag klockan 9 i TV4. Det är många stora galor att hålla reda på just nu. Redan nästa måndag är det dags för ännu en. Då är nämligen den svenska musikvärlden som ska belönas för det gångna årets insatser. Och så här i Filmgalans paus så hinner vi med att få ett litet smakprov vad som väntar oss då. Värd på Grammisgalan kommer Lasse Anrell att vara. Grammis i år igen för 14:e gången. Det gäller att förnya sig, men vad är en Grammis egentligen? Krig och knark och AIDS och svält. Nej, en Grammis kan vara alldeles underbar. Och de nominerade är... Candela Kent! Just det. En Grammis är känslor. Tack så hemskt mycket. Oj. Kontraster och ödmjukhet. Det finns som sagt en sak som är bättre än att vinna, och det var den som alla tycker ska vinna, och det här året så har vi helgarderat oss så att vi är nöjda på alla sätt och vis. Men en Grammis kan också vara en bitter besvikelse. Det var alldeles för mycket. Men vad? Tänkte att ni skulle dela ut ett pris. Inte få, dela ut. Till någon annan? Varsågod och se. Ska jag... Jaha. Ja. Och jag kan ju trösta de som inte har blivit nominerade med då att jag tror att Chuck Berry, han går fortfarande omkring och väntar på sin första Grammis. Framför allt rockar alltid en Grammis. Let's get out of here.
Det kommer en ny Grammis. Måndagen den 17 februari 20.00 i TV4. And then I realized I was still heavily in motion, and the next thing I know, and we were tumbling, seemed like. And then we hit something that was seemed like 100 times harder than that first hit. Förödande flygolyckor till synes oförklarliga, men de sista sekunderna finns ofta dokumenterade bland vraksbilderna. Fyra dokumentärer i TV4. Sanningen i svarta lådan. Första delen ikväll 22:15. Du vill gärna sätta dit honom. Kan du för rätten berätta varför du rånade den här närlivsbutiken? Skulle du kunna hjälpa mig så att jag får träffa honom? Finns det någon anhörig som du vill att vi ska... Ni du fan! Det här får du klara av alldeles själv. Varför ger du mig det här förtroendet? Jag vet inte riktigt. Vad är det som pågår här? Emma Åklagare, söndag klockan 8. Några av naturens finaste vårdande ämnen finns i blommans nektar. Därför innehåller Respons shampoo nektar och vårdar ditt hår. Den rika nektaren gör ditt hår naturligt vackert, oavsett hårtyp. Nu också två sorters vårdande balsam med nektar. Tidigare var det några nätter varje månad när jag inte sov särskilt gott. Jag vågade knappt röra mig. Jag vaknade och det kändes ju knappt som jag drömnätter. Men nu har jag ett nytt skydd. Always Ultra Night. Den är längre, bredare och har vingar för skydd på sidorna. Och framförallt gör den superabsorberande ultrakärnan att även de nätter du behöver ett extra skydd kan du känna dig riktigt säker. Always Ultra Night. Det är som att ha en skyddsängel som hjälper mig att sova gott. Hela natten. Nya Always Ultra Night. Sov gott. Lättlagat och gott med Pelles färska pizza. Bara att ställa in i ugnen eller mikra. Pelles pizza finns i 6 härliga smaker. Gör det extra mysigt med krispigt goda chips. Från OLV såklart. Välj bland många läckra sorter. OLV, ett måste för alla snacksugna. Och gör någon du tycker om riktigt glad. Uppvakta med färgsprakande vackra tulpaner på Alla hjärtans dag hos din ICA-handlare. Ursäkta, tror du din engångshyvel rakar lika behagligt som House Roulette Sensor XL? Ja. Men prova Sensor XL, du kommer att ändra uppfattning. Efter en rakning med Sensor XL slår vi vad om att du inte kommer att byta tillbaka. Bara Sensor XL har skyddande mikrolameller som ger extra komfort. Wow. Och självjusterande blad som når ännu närmare huden. Mm. Och du kan raka dig fler gånger per blad med Sensor XL. Ursäkta mig. Vi slår vad om att du byter till Sensor XL. Anta utmaningen. Vänta, ge tillbaka min Sensor XL. Hörru! Just nu finns Sensor XL till prova på pris. Anta utmaningen. Mm, vad det är härligt här, älskling. Det är djupt tragiskt här. Måste du säga hela tiden? Du vet att jag älskar choklad. Vart ska du? Hem! Här står man inte ut längre. Har du tittat på honom? Nej, det är chokladen. Volvo S70 påminner lite grann om Volvo 850. Men vi har gjort mer än 1800 förbättringar. Mycket nytt, men inga tricks. Inget trams, bara för att väcka uppmärksamhet.
Det har vi sparat till reklamen. Med sitt exklusiva antiläckagesystem är Libres Invisible helt säker mot fläckar. Du vet att du kan lita på Libres. Anna Eriksson vann sitt Libres-äventyr. Jag får lära mig dyka i Australien. Vilket blir ditt drömäventyr? Hämta tävlingskupong i din butik. Tillbaka till Filmgalan 97 här i Stadshuset i Stockholm. Det talas ju ibland en del om den svenska filmkrisen. Jag måste säga att jag förstår då inte kanske riktigt vad man menar, syftar på. Jag menar, herregud, bara titta på Jägarna, En på miljonen, Lust och fägring stor, Sommaren, Yrrol. Det är bara ett fåtal av den mycket fina filmproduktion som gjordes i Sverige de senaste åren här. Svensk film jämförs ju ofta med amerikansk och den relativa uppsköt av välgjorda filmer som kommer därifrån. Men om man ser till den del av den amerikanska produktionen som verkligen är bra, då ligger vi inte så jävla risigt till. Jag menar, det görs mycket skitfilm där. Så är det. Om man säger så här, kanske lite finare uttryckt, de gör bra många dussinfilmer, men kanske bara något dussin bra filmer. Och sen är det så här att till Sverige kommer ju då bara de filmer som filmdistributörerna tror allra mest på. Så vad svensk film har att konkurrera med, det är liksom världens bästa film i urval. Och ändå så drog de 6 största svenska filmerna förra året 2 miljoner människor till biograferna i Sverige. 2 miljoner? Det är inte så jädra illa pinkat! Vi ska ta och titta lite grann på vad svensk film hade att konkurrera med under förra året, okej? Las Vegas. Objection, Your Honor. Ooh, what? Not bad, thank you. I got an idea for a movie. Would it kill you to say something? Nope. Stop! This tape will self-destruct in 5 seconds. Bäst var jycken på rullskridskor, så nu. Mina damer och herrar, prisutdelare för bästa utländska film, den dynamiska duon Börje Ahlstedt, Regina Lund. Dear God,
Ja. Can you see the beast? Do you have him in your sight? Yeah. Yes, I can. Dear public, welcome very much to the second act of the International Film and Song Festival. Det här var lite repliker filmerna som vi skulle nominera. Yes, I know. Vi skulle inte... But if we were in Finland, om vi var i Finland, så skulle alla filmer vara nominerade till bästa utländska film. Mm. Visst. Yeah. Yes. Och om vi var i Danmark så skulle bara två Denmark. Vara nominerade. Yes, yes. Ja. Yes, men Börje, vi skulle inte vika ut oss. Vi it's very peculiar that av tre nominerade utländska bästa filmer så är två i huvudroller svenska dramatengrabbar. Det är ju fantastiskt tycker jag. Ja, det är fantastiskt. Ja. Det kanske man ska börja med som tradition. Absolut. Att nästa år så kanske det är jag har spelat stycken. Också film i Danmark. Oh. Ja. Jag skulle säga en replik. Orgen har tappat luften alltså, och så kommer jag fram till Aul. Nej, så räcker sön. Aul tar om. Ja, Aul. Nej, så räcker sön. Jag gjorde 28 omtagningar och 146 eftersynk. Men jag fick pris i alla fall. Regina. Vi är här för att dela ut pris för bästa utländska film. Ja. Och de nominerade är... Here are the keys. No, that's not it, Jerry. The new vehicle plus $40,000. Yeah, but the deal was the car first, then the $40,000. Like as if it was the ransom. I thought Shep told you. Shep didn't tell us much, Jerry. Well, okay. Except that you were going to be here at 7:30. Yeah, well, that was a mix-up then. Yeah, you already said that. Do you see the beast? Have you got it in your sight? Clear enough, Mitch Money Penny. This should present no significant problems. For a vegetarian, Renz, you're a fucking evil shot. Det är en stor ära för oss att få göra detta lilla ryck. Ja. Så. Börje. Det är det bästa att du som kan läsa. Som kan läsa gör detta. 1996 års Guldbagge för bästa utländska film har tilldelats. Breaking the Waves. Ja, det är flott. Det är mig flott. Ja, Lars von Trier tackar och är glad för sin guldbagge. Och det är också glädjande att den svenska medverkan är så stor i Breaking the Waves. Så vi vill tacka Per Lysander, Ingrid Dahlberg, Ingna Tjenius och Bengt Forslund för att ni vågade gå in i filmen i ett så tidigt skede. Och tack till Triangelfilm för ett jättefint lanseringsarbete. Och så finns det en person som gav så mycket hjärta och yrkeskunnande in i produktionen. Och en fantastisk manlig huvudrollsprestation. Ett stort tack till Stellan Skarsgård. Kära broderfolk, kära svenskar. Tack från bunden av mitt hjärta. En gestus av de stora. Men mellem os sagt, så var det måske også på høje tid. Selv en svensk spøg kan drives for vidt. Tak for lukningen af Barsebäck.
Ni såg fantastiska Anneli Janhanko och Marcus Wassberg. Och vill ni se mer så går det också för att de åker på turné i Sverige i vår. En regissör är ju oerhört beroende av sina kodisar. Oh, nej, vad säger jag för någonting? Det står faktiskt så. Ja, ja, då är det väl så. Men jag tror jag hoppar över det i alla fall. Jag går direkt. Ja, det gör jag. Det går inte så här. Guldbaggen för bästa regi under filmåret 96 ska delas ut av Sveriges mest amerikanske regissör, den internationelle Gunnar Hellström. Jag har fått hedersuppdraget att dela ut priset för bästa regi. Jag är nu så gammalmodig så jag tror ju att det behövs en regissör ibland faktiskt. Men innan jag gör det så ska jag få berätta någonting som hände mig idag. Det går mycket hastigt, men det var så här att jag var inne på ett varuhus och skulle just betala. Då får jag höra en människa som skriker: Gunnar! Jaha, ja. Ja, hörru du, jag såg dig och Hasse Alfredsson på tv. Det var fan vad du så gammal och sjuk ut, hörru. Ja, tack så jag. Men du ser du riktigt pigg ut, Hasse. Ja, ja, tack så. Ja, du vet, sen så såg jag reprisen några dagar senare. Fan, då såg du ännu jävligare ut faktiskt. Jaha, ja. Ja, det var frågan om du skulle leva veckan ut. Jaha, du säger. Ja, ja. Ja, men nu ser det ju riktigt pigg ut. Och du förstår varför jag är lite orolig. Det är därför att jag... Du är en vecka och ett år yngre än vad jag är. Den här gubben var ungefär 75-80 år. Och... så att... Men du ser ju riktigt pigg ut idag, sa han. Sa den där gubben. Men... varför jag berättar det här är därför att... jag kommer att göra det här lite hastigt så jag inte ska dö undan innan de här festligheterna är över. Det är därför jag berättar. De nominerade för bästa regi är... Du är söt. Tack. Och vacker. Tack så mycket. Nej, du vet, det är jävligt mycket älg här i trakten. Och de vill vara kvar till jakten i höst. Ni kan väl höra av er? Nej, jo! Ja, om ni ser något. Ja, visst. Okej, vi syns, Erik. Hörs. Hej, hej. Ja visst, du får ta och hälsa Karin. Det ska jag göra. Alltså när ledigt så här mitt på dagen. Perhaps it would fill my days if I knew that now and again there was a letter to fetch. Ja, trots att Ingmar Bergman gav nådastöten till svensk film häromdagen så avrättade väl de flesta svenska filmregissörerna och producenterna, så tror jag i alla fall att vi kommer att klara oss väldigt bra i svensk film och att det kommer att göra oss hedra oss i internationella sammanhang också i fortsättningen. Det här är 1996 års Guldbagge för bästa regi har tilldelats Kjell Sundvall.
Tack så hemskt mycket. Märkliga saker utspelade sig i Norrbottens skogar sommar 1995. Det märkligaste var inte filminspelningen av Jägarna. Det märkligaste var att vår dotter Sara föddes alldeles precis när vi skulle starta filmen. Och det tror jag alla förstår, att tre barn på ett hotellrum, eller på två hotellrum, och mamma, en nyfödd bebis, när pappa ska försöka rodda ihop en långfilmsinspelning, det är ingen lycklig drömsituation. Så mamma Ann tog barnen och åkte ner till Stockholm, och tre månader senare när jag kom ner, då kände inte lilla Sara igen mig. Men då kom jag ihåg en sak som Ann sa: nu är det bäst att du gör en jävla bra film så att det är värt det här helvetet. Och nu känns det som att vi gjorde det. Tack Ann för att du var stark, och tack teamet för att ni stöttade mig. En film kanske kan förändra en människa, men bara ett fåtal människor har förändrat filmen. Ett speciellt pris är instiftat för att hedra en av dessa stora konstnärer, Ingmar Bergman. Bergmanpriset är ett särskilt viktigt pris, och därför så ska det delas ut av en särskilt viktig man. Filminstitutets vd Lars Engqvist. Bergmanprisets jury är väldigt liten. De består av Ingmar Bergman och Filminstitutets direktör. I år har denna jury valt att rikta uppmärksamhet mot en del av filmskapandet som inte alltid får den uppskattning som den är värd. Det handlar om steget från filminspelning till den film som ska möta publiken. Det är också faktiskt velat markera att i en tid av bolagsfusioner och sammanslagningar så är det otroligt viktigt att man slår vakt om den genuina yrkeskunskapen. Priset är dels en plakett, men också 50 000 kronor. Han är svensk films tyngsta doldis. Han äger kunskap, intuition och integritet. Jag frågade en person som känner honom. Hon sa, han lyssnar. Ängsliga människor kommer till honom med sina ansträngningars resultat. Han trollar med dessa resultat och ängslan förvandlas i glädje. Till slut en fråga. Vad har laboratoriet filmteknik som inget annat laboratorium i världen har? Svar. Laboratoriet filmteknik har ljussättare Nils Melander. Jag är inte van att stå på den här sidan av filmen. Jag brukar sitta bakom remsan. Så jag får bara be att tacka så hemskt mycket för mig. Tack. Alla de här olika guldbaggarna ska ju tillsammans då täcka in de olika delarna av filmupplevelsen. Och gör det också. Nästan. Bara nästan. För jag menar, tänker James Bond utan... Eller Clinton utan... Eller Gudfadern utan... utan musik.
Alltså härmed så befaller, nej befaller jag inte, men härmed så insisterar jag inte, kan inte göra förstås, men härmed så jag ber, eller officiellt så undrar jag om inte Guldbaggekommittén skulle kunna instifta en extra liten guldbagge för bästa filmmusik. Snälla. Jag har fått det sagt. Jag envisas med det. Nu till nästa bagge i alla fall då, som finns. Det är guldbaggen för bästa kortfilm. Och den ska delas ut av Lina Englund och Tova Magnusson Norling. Att få en guldbagge är det finaste som kan hända i den svenska filmvärlden. Fast det näst finaste, det måste i alla fall vara att få dela ut det här priset. Fast det är ju så att det kan vara lite svårt för kortfilmer att slå sig fram och få uppmärksamhet. Men ikväll så är det då ett gyllene tillfälle att ändra lite på det. För det är i alla fall inte så svårt att ge pris till kortfilmer. Inte till filmer som de här. Och de nominerade är... Vad är det för mening? Och provspränga atombomberna under jord. Det har väl aldrig varit några krig där nere. Vore inte bättre att spränga på plats över Paris eller Holland eller någonting där de hör hemma. Outgrundlig är penningens makt. Och den kommer att bygga ett enormt babelstorn. Men det är byggt på lerfötter och på lösan sand. Det behövs bara en svart måndag och det faller. Vinnare av 1996 års guldbagge för bästa kortfilm har tilldelats I skuggan av solen I regi av Susanna Edvard. Tack. Först och främst vill jag tacka min producent Anita Oxborg på Migma Film som har stöttat mig I det här projektet och Peter Hall som utan att tveka gick in med en grundplåt så fort han fick synopset I sin hand. Jag vill också tacka min fotograf Robert Nordström. Efter några timmar I Spanien skulle vi filma den första tjurfäktningen. Robert hade aldrig sett tjurfäktning förut. Och I halvlek så puttade jag till och undrar, Robert, får du några bilder? Jo, det är precis som att filma ishockey, säger Robert. Fina bilder blev det I alla fall. Jag vill också tacka min livskamrat Peter Adolfsson, ansvarig för ljud och komposition av musik. Han är den enda... Han är den enda av oss som fick tillfället att möta en tjur öga mot öga med en 5 meter lång mickbom och slänga all utrustning över skranket. Och Robert och jag stod tryggt bakom planket men Peter fick inte plats. Han fick då montera en matadormössa utav Kristinas team. Jag vill tacka Lasse Somanen som har klippt. Jag vill tacka Yvonne och Tolk. Jag vill tacka alla andra som har gjort ett fantastiskt bra arbete. Jag vill också
hälsar från Kristina. Hon är nu i Latinamerika och fäktar de riktigt stora tjurarna. Och jag önskar att hennes passion, hennes mod och hennes outtröttliga kamp för sin precision ska inspirera oss alla och inte minst oss i filmbranschen. Tack. Den glänsande guldbaggen för bästa manliga huvudroll 1996 ska delas ut av ingen mindre än den underbara, fortfarande lika glittrande glada Sickan Carlsson. Mina damer och herrar, ja, vet ni, det är en underbar glädje och ära för mig att få stå här i denna underbara blå hallen och dela ut den här. Oh, det är inte sant helt enkelt. Jag tänker idag när jag gick hit så tänkte jag på 40, 50, 60 och 70-talet när man själv höll på att filma. Då tänkte jag så här att nej, jag tror att då skulle jag naturligtvis ha gått och köpt ett pris. För jag vet precis till vilka manliga skådespelare jag skulle ha gett priset. Gunnar Björnstrand, Karl-Arne Holmsten och Hasse Ekman. För de har jag filmat så mycket tillsammans med och det har varit både lärorikt och glädjande. Tack. Ja, nu är det så spännande så nu vet jag inte om jag kan ta upp kuvertet ens. Nu, mina damer och herrar, ska vi se vilka som är nominerade till årets bästa manliga skådespelare. Det här hovflinande arslet står och behandlar mig som jag vore en jävla idiot. Tror att det är en idiot? Tror du det? Va? Tommy hovflinar inte, han tycker bara det är... Gör han inte. Vad kallar du det här om inte ett försvinnande hovfli? Nu åker vi hem, Erik. Vi glömmer det här nu och så åker vi hem. Åh, helvete. Vi har väntat länge på deras klara tal om judar. Jag är inte antisemit. Jag förstår inte det där med antisemitismen hos Hitler. Jag fattar inte vad han menar. Har du inte läst Mein Kampf? Nej, jag har inte hunnit läsa det. Icke? Men jag har läst recensionerna. Jag har läst recensionen. Står du och hänger? Det är ingen jävla grillkiosk där. Vad är det för fel? Nu förstår jag inte riktigt vad det är vi talar om. Jag förstår. Julskinkorna står som spön i backen. Ska jag nu? Ah, det är så spännande så att... Bästa manliga huvudroll. Max von Sydow!
Grattis. Ska jag ta den också? Det är klart, det är den du ska få. Ja, ja, ja. Som ni ser så är tyvärr inte Max här ikväll. Och vad ska jag säga? Men att det är, jag tycker det är mycket välförtjänt. Det skulle aldrig Max ha sagt. Men han skulle säkert ha tackat en lång rad människor framför och bakom kameran. Och till exempel sin med- och motspelerska Gita Nöby, utanför vilken han kanske skulle sagt att han vore en tomt ljudande symbol. Och utan alla andra medarbetare skulle han inte ha stått här nu. Och jag ska... Men jag vill tacka Max för hans Hamsun, för utan honom hade inte jag stått här nu. Tack. Och nu ser ni en röst i särklass. Direkt från, ja, kulissen, Jennifer Brown. Speaking from experience, I know what you've been through. I know you're hurt, I have been hurt too. Love dies hard, and life goes on. Only time will tell when to hold on, when to let go, when to forget and not let it show. When you reach out, I will be there. Love finds a way when somebody cares enough to hold.
jädrar. Det där var musik från filmen 9 mm. Och vilka 9 mm sen. Förra året så fick han själv en guldbagge för bästa manliga huvudroll. Då vet ni vem jag menar. Ikväll ska han dela ut en guldbagge för bästa kvinnliga huvudroll. Loa Falkman. God afton, kära publik. Nu ska här delas ut guldbagge till bästa kvinnliga skådespelare 1996. Förra året alltså. Det påminner mig faktiskt om när jag själv stod här förra året, så utlovade jag på mitt oefterhärmligt generösa sätt, tack ska du ha, att jag skulle sjunga symfonin. Och det skulle jag ju praktiskt taget kunna göra nu kanske. Symfonin, ljuder stark och fin, den för oss över stjärnorna, den melodin. Symfonin, tar oss över gränserna, musik för oss samman till ett enda folk. Hör flöjtens klang på dörr. Låt mig. Falkman. Hej Björn. Alltså, ja, okej. Förlåt mig, det var Björn Schiffs. Han hälsade så mycket. Jo, hörde jag en liten applåd där? Ja, tack, det är bra. Så, nu blir det allvar här. De nominerade är... Jag måste snacka med dig. Käften, jag förstår precis hur det går till. Du har tipsat din jävla farsa om våra tavlor. Han är inte min farsa. Faktiskt har du mag att säga att du älskar mig. Du är vidrig! Du. Håll dig från mig. Jag tänker aldrig mer snacka med dig. Det var din farsa som gömde tavlan ju. Vad du gömde? Ja, det kallas för försäkringsbedrägeri. Gud vad du ljuger. Ja, men varför tog du ut skilsmässa? Det kan man godt spørge sig selv om. Vi talte om det flere gange. Og jeg rejste fra ham. Han kom og hentede mig. Og jeg fulgte efter. Han slog ligesom en magisk cirkel rundt om mig, da jeg var ung. Det er! Sagde jeg død. Så skal jeg holde en middag i kveld. Han ska inte ha någon frukost imorgon. Hans kropp kommer inte heller hem över natten. Han har liksom slutat. Fattar ni det, gott folk? Då skulle jag gärna vilja ha en liten trommelvirvel, kanske. Jag vill inte ha någon trumvirvel om det var det du trodde. Fan, vilken pondus man har, det är underbart. ...1996 års guldbagge för bästa kvinnliga huvudroll har tilldelats Gita Nörby! At være dansk skuespiller, at blive nomineret til en svensk pris, det giver mig en forhåbning om,
att vi vill någonting tillsammans, vi danskar och svenskar. Vi har gjort en film på dansk, på svensk och på norsk. Kanske vi vill någonting med varandra. Och så får jag säga en sak. Till lycka till Sverige. Därför att Jan Troell, han är född här, han bor här och han jobbar här. Grattis med honom. Ja, då har vi bara ett pris kvar, ett liten bagge kvar, och ni kan räkna ut vilken det är. Men innan vi presenterar den så ska vi ta och påminna oss själva om att det har gjorts oerhört mycket bra film i det här landet. Vi ska få en svensk filmhistorik, och det i raketfart. Ja, bästa film. Kan man verkligen tävla i film? Kan man mäta kvalitet? Kan man säga vilken som är den bästa filmen? Kan man liksom jämföra? Visst kan man det. Och svaret kommer här, presenterat av Mona Malm och Ingvar Hirdwall. Ja, vi har alltså fått äran att dela ut Guldbaggen för bästa film 1996. Ja, och vad ska jag säga för fantastiskt om det? Ja, jag säger det är ett fint pris. Och fina filmer? Ja, och de nominerade filmerna är... Till höger. Pass på! Rent till höger. Pass på! Jag stiger fram där bakom kullen. Du blir enskild. All right, jag sätter. Jaha, och bästa film är alltså
Hamsun. Det är verkligen en stor glädje och ära och också med en viss stolthet att jag står här med en guldbagge ikväll. Och jag ska verkligen tacka Nordisk Film, Lars Kolvig, Hans Morten Rubin som tog initiativet till detta och naturligtvis vår svenska koproducent Svensk Filmindustri och den stöd vi har mottaget från Peter Hall och Bengt Forslund och också Ingrid Dahlberg från SVT den gången. Det var dem där finansierade det. Der var også andre med til at lave en film. Og det naturlige centrum har bestemt været regissøren Jan Troell. For ikke kun er Jan en stor filmkunstner, han er også et stort menneske. Og på grund af hans store menneskelige egenskaber, var det en stor fornøjelse at være med til at lave denne her film, som vi alle sammen er meget glade for. Så på hele teamets vegne og på filmens vegne, er det mig en glæde at kunne stå her i dag. Tak, Jan Troell. Ja, gott folk, då är filmgalan 97 alldeles strax slut. Men innan vi slutar så vill jag passa på att även i år då fråga om det är någon här som... inte har fått en guldbagge fast de tycker att de skulle ha fått det. För i så fall säg till nu. För sen är det för sent. Nej, då så. Då verkar alla vara nöjda och glada. Även i år. Det är ju fantastiskt. Jag vill också passa på att säga då innan vi säger tack för ikväll. Att påminna att nästa år, alltså till nästa års filmgala. Gör så här att ni går på alla svenska filmer. På biograf nästa år så har ni ännu mer utbyte av filmgala nästa år. Gör det! Gå på bio! Tack för ikväll!